Mina vänner, välkomna ska ni vara till min YouTube-kanal. Mitt namn är Gloten. Och mitt namn är Hult. Så jävla osynk. Och det är Disco Recap med Hult som gäst här i alla fall till en början innan han ska göra annat. Mm. Och om ni inte vet vad Disco Recap är, jag har en Discord. Mina tittare slänger in memes, fanart, videos och annat som de vill att jag ska reagera på. Och så gör vi det live på stream. Gör det till en video och upp på YouTube. Den du tittar på just nu. Om du har missat det här live. Vad är det för fel på dig? Följ mig på Twitch. Och sätt på notifikationer där. Och prenumerera på YouTube såklart. Lämna kommentarer. Gilla videon och allting sånt där. Nu kör vi! Och klicka på klockan. Ja! Jag. Ny Chad-bild. Gammal, dålig bild. Det var min Discord-profilbild. Ja, just det. Jag trodde Gloten skulle reagera. Det här är såklart fejkat. Min hand ser inte ut så där. De har till och med ritat in dina tatueringar. Ja, alltså. Precis. Det är bra fejkat. Men ja, det är... Alla vet att det är min hand. Ja. Hult sant. Och hur jag reagerade var jag bytte till den här profilbilden. Jag hade det typ en dag, tror jag. Så yes, very ja. Nice Arctic. Thank you for the daily content. Om man byter det till profilbild, då är det sitt alltså komplement. Yes, very good. Eller så ser man bara som att jag snor. Ja, eller det. Ja, eller får gå full. Ja, vi är. Kraft merch. Ska göra en till om vi ska göra en merch-sak. Ja, jag kan tåla och tala om det nu. Mm. Att, what the fuck is this? Vad fan har hänt här? Varför är det en kaffe? Och varför är det gluten? Oh my god, du är cool. Thank you! Thank you! Och very vad nice. Fan är jag? Det är det som är grejen. Det här är jättebra, men vad fan är jag? Vi behöver hugga på det, tror jag. Ja, annars jättebra. Ja, alltså, allt verkar sens. Framöver, vi pratade om det här sist. Hör för mig, det var länge sedan nu. Att vi kanske ska göra en merch-tävling. Olympus, inte mitt i videon. Vi pratade om det förra streamen, eller följde en stream för ett tag sedan. Att vi kanske ska ha en merch-tävling. Vi kan ha det efter den här Disco-recapen, det bestämmer jag nu. Men lugna ner er! Jag försöker göra en video. Det jag försöker säga är att en merch-tävling, om man har råd till er som vill göra merch i tävlingen, så kan eventuellt bli riktig merch. Ja! Så är det snart dags för det. Ja, tusen tack för 50 bits. Tusen fuck. Skicka gärna mer. För 100 bits så får ni båda fingrar. Ja. Välkommen till Disco Recap. Pensionat edition. Aj. Oh. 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 300 bit, så många fingrar får ni då? Aj, vänta, vi måste faktiskt få en paus. Yes, I like this. Här är någon video. Glassbil med klockan. Fan vad bra. Ta in detta på Matemum subreddit. Gör det. Fan vad roligt. Jag var inte med på det. Vad fan var det för bil? Slå varandras tider med 10 minuter. No. Slå varandras tider med 10 sekunder. Är det inte bättre att slå hans tider med typ 2 sekunder? Eller fan, var en sekund var jag gjorde. Ja, good meme. Yes. If you know the slow runner community and watch it, this is good. Very nice meme. A team, of course. Oh, han gjort en gif. Han gjort en gif av det. Okej. Alla säger att Viking Discs är dåliga. Gloten. Stop it. Get some help. True! Viking Discs är skitbra. Jag kan lika någonting till er idag. Vi var och körde discgolf innan idag. Martin Bum kastade en vikingdisk, en knife, och satte ace. Can you believe it? Det var det sjukaste jag har varit med om. Hole in one in golf terms. Martin Bum did hole in one today. Yes. Very good, Martin Bum. Det var det sjukaste jag sett. Ja, det var med en vikingdisk. Du vet, det är så grejen med såhär, people are awesome, så här compilation, ja, du vet. Så där var den. Fast man stod där, du vet. Ja. Det var sjukt. Jag. Manky. Gloten. Thank you. Ender Drake. Nej, Drake. Ender Drake.
What? Oh shit, Drake compilation in the Minecraft. Oh yes. Yes. What does this mean? Monkey. Monkey. The person who discovered milk explaining what he was doing to the cow. Det är som det jävla, vad är det, South Park och sånt. Nej, Family Guy. Du vet när man, de så filmar en bondgård och så kan kon prata, men de förstår inte. Han bara, ah, oh, yeah. Ja, men tänk den första som, åh, oh, titta här. Ja, kan jag ruska lite, det ska bli lite vit vätska. Oh. Ja, ja. Vad kom. Vad fan håller du på med? Jag kan förklara. Men det var god smak själv. This is a good song. Yes. But I will get copystruck. Vi lyssnar lite grann. Det var ingenting. Jaha, jag förstår. Copystruck! Like this. Älskade avslutet. Ja, asbra. Vi lyssnar på outrot. Tonartshöjning med. Om ni inte har sett Bo Burnham's Inside på Netflix, go watch it. It's great. Yes, and his new album. Yes, from Inside. Well, it's good. Yes. Boomer, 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 boomby, boomer. What, ruin chain, unpog? Klixy, this is bad. Klixy, du är bannlyst från att vara prenumerant på min Twitch. Låt mig berätta varför. Om man scrollar ner här i mina Discord-kanaler så har vi subchat. Och jag kan säga till er alla. Det här är någonting episkt mål på henne. Look at this. Load. This dates back years. Ni förstår va? Jag måste gå. Ja, hej. Moments before disaster. Italian joke. Italian joke. Det här är moments before disaster. Så de har klippt precis innan jag tryckte enter på det. Ja, vad händer då? Okej, ja. Varför heter det joke? Det är så här. Ja, men varför heter det jok? Jok. What the fuck is this? Den här asläskig. Den här skitläskig. Jag gillar det. Och sen kolla på den här cursed jävla apan. Eller hur? För att den var med i Reddit-bajs. Jag höll på att bajsa ner mig. Jag blev jätteunsettled. Eller hur? Ja, jävlar. Så jävla svettiga händer. Hej då, lycka till med resten. Hej, tack. Tack för att du var med. Inför nästa disco recap så kör vi tävling. Merch tävling. Gör en tröja. Merch eller bara någon form av logotyp eller tryck någon bild som man kan sätta på en tröja, på en hoodie, på en keps, whatever, och så lägger du upp dem i disco recap kanalen i min Discord. Och så kommer vi titta på dem, va? Jag kommer välja ut mina favoriter och sen kommer chatten få rösta på vilken de tycker är bäst. Den som är bäst, den vinner. Jag lägger upp den tröjan i min merch shop. Jag köper tröjan. Och personen som har gjort merchen får pengarna som jag hade tjänat ifall någon hade köpt en tröja på min merch shop. Förstår ni? Är reglerna tydliga på det? Att om du gör merch som vinner så kommer jag att köpa den och ha på mig den. Jag kommer ha den och kanske fler personer köper den och du får pengarna. Yes? It makes sense? Det är dags för er. Börja snickra ihop merch. Discord Recap-kanalen öppen för alla oavsett prenumerant eller inte i min Discord. Tusen tack för att ni har kollat på den här videon. Det här har varit chatten. Det här har varit jag. Hult var här förut med. Han är inte här just nu. Så, tusen tack för att ni kollade på den här videon. Mycket, mycket trevligt. Tusen tack för att ni har kollat på den här videon. Mycket, mycket trevligt. Och tusen tack.
för att ni har kollat på den här videon. Mycket, mycket trevligt. Tusen tack.